Let's go, Tana. Tati. Oh, yeah, bad. Oh, jävlar, lätt. Gömmer bara, hela tid. Fan vad bra, Kuki! Är fy fan vad fint. Åh helvete Majo. Fan. Rampen. Akta rampen nu. Jävlar. Spelad. Alltså jag satt i smoken och han bara drar rakt på mig. 39 och 41. Mm. Jag tar dem. En second street är den uppe i huset. Vad i... Hallå, kommer nu. Så ja. Åh, fy fan vad god. Oförsök alla. Fick han inga pengar? Fick jag precis innan tiden var över? Åh, fy fan vad rätt.